Jag såg en gång Nick Cave i Stockholm och han sa, är det någon spörsmål med de två sånger? Och du kan inte se sånger i Stockholm, va? Ja, det är värt det. Det första spörsmålet som kommer är, do you like cocks? Och Nick Cave svarar, do I like cocks? Sometimes. Det här är, bara för att förklara principen. Det här är en mala. Den har 108 kulor. Jag ska helt freestyle läsa ett dikt på 108 rader. Så är det ett spörsmål, hur lång är en rad, va? Come on, man! Some kind of sorcery! Ja, alltså, jag vet ju rader som har hållit på ganska länge, va? Men jag har bestämt mig för att det här diktet ska heta Vi kallte henne snö. Jag må bara i en bisättning för sig att när man mediterar så täller man bara 100. Ja? Så en runda är 100. De åtta sista är en slags offering till Dharma. Det vill säga de åtta sista vill vara väldigt viktiga. Okej. Vi kallade henne snö. Och det är mycket mer jag kan se om henne. Men jag tar dem en stund. För det kommer en natt. Jag prövar att se att det kommer en natt. Når alla kanslerte fly. Når fram till sin destination. Men det är bara törr. Det vill bli satt i en buss. Och ingen av oss kommer någonsin igen. Men låt mig sin hår om snö. Jag kom in i den här världen för väldigt många år sedan. En söndag i november. Klockan var 5 på morgonen. Jag hade navelsträngen runt halsen. Jag var blå i trynet. De säger det medföljer potentiellt en hjärneskada. Men i det ögonblicket jag tittar ut, blå, så begynte det att snö, har det sagt mig. En gång när jag stod på flygplatsen i Ålesund, en flygplats som jag tror heter Viagra, så kom det väldigt mycket snö. Den kom från vänster till höger. Och alla fly, de som de sa skulle nå sin destination, var verkligen stilt. Och det tog lång tid för det blev satt i en buss. Det var en fredag och jag skulle till Gardermoen för jag hade en dejt i Oslo med en känd konsthistoriker och jag skulle vara utro mot min kona i Bergen. Men du världen
än så lång tid det tar att ta buss från Ålesund till Oslo. Det har gått 8 timmar. Lång tid, resten av kvällen. Ingen dejt, ingen utroskap. Du kommer till Oslo i passetid för att kasta dig på det på förhand beställda tåget till Bergen. Det är bara 8 timmar. Det är 24 timmars jävla racing från Ålesund till Bergen. Hur fan är Ålesund? Det är galbryt när jag kommer ut av rytmen. Det var en gång en troll som inte kunde sova. Jag kommer till en digression. Du inviterade till det. Bara apropå det här, folk spör mig av och till. Hvordan hänger du samman, Tommy? Vad är egentligen kopplingen mellan buddhism och BDSM? Och jag kan såklart säga I'm a complex entity, man. Men jag ser att det är uppenbart att bara ta bort alla vokaler. Buddhism. The secret of one hand spanking. Men vi kallade henne alltså snö. Och jag vet vad ni tänker, men det räcker så. Jag har ofta sagt och gentat att jag har bott på fler adresser än jag är år gammal. Och jag är jävligt gammal. Men en gång, emellan två av dessa fasta adresserna, så hade jag feber och jag flyttat och jag körde en bil fram och tillbaka och fram och tillbaka. Det var också lång tur, det var från Näsåten och in till byn. Och när jag tog den sista turen, 4 på morgonen, så hade det begynt att snö. Det hade begynt att snö väldigt seriöst. Det kom väldigt mycket snö. Och där körde jag ut från den lilla stripan i det som då var en full snöstorm. Och alla som kör i bil och har kört när det snör vet vad som sker när du börjar bli trött. Och det här det exceptionella sker, för när jag kör min sista tur så kommer det en dalmatiner löpande ut i vägen. På Näsåten. Mitt i natten. I snöstorm. En dalmatiner i snöstorm. När du har feber. Ser bara på näsan. Ser allt. Och akkurat där jag ska till att svinga ut på huvudvägen så stoppar den här dalmatinen. Och ser rätt på mig. Och jag bromsar in. Och vi står där en stund. När jag ser på den här dalmatinen. Och så kör jag förbi den och kör in till byn. Och hela vägen in till byn. Så tänker jag, vad fan var det där? Och vet du vad? Jag tänker fortsätta. Vad fan var det där? Var en dalmatiner? Nej, jag vet vad det är. Vad var det då? Vi kallade den med snö. Vi kallade den med snö och jag vet i eftertid
vår historien faktiskt gick. Den gick omtrentsam. Det var två kaniner som var i ett uppvärmat bur. Och familjen som hade dessa två kaninerna, de hade tagit sig en helgetur till Danmark. Det här är två veckor sedan. Nabon var satt till att passa på kaninerna. Men en bischa hade kommit sig in i det här buret, knäckt med ett stöd. Och när en bischa kommer in till ett par helt oförberedda kaniner så blir de väldigt nervösa. Kaninerna sticker av rätt och slett. Och nabon löper efter det här och får fatt på mamma kanin. Men det är ganska vuxna kaniner. Jag är inte säker på hur gammal mamma kanin är, men den minsta kaninen är 6 år. Och så den här lilla kaninen då, som heter Lula. Vilket vagt minner om titeln på en prata med Lou Reed och Metallica. Ingen jämförelse i övrigt. Sticker då av och blir väck i skogen i fem dagar. Det är så att kaniner är byttedyr. Så det har lite skipt som helt alene ute i skogen, kan du se. Så och efter 5 dagar så är det ganska slitsamt. Så den här lilla Lula krabbar sig upp på vägen. När det kommer en bil och lägger sig flatt på vägen. Det finns två typer bilförare. Det är de som stoppar och bryr sig om den här kaninen. Och så är det de som bara kör över. Då är det här i grunden en väldigt fin historia jag berättar. Den här bilföraren stoppar, plockar upp kaninen. Ringt till dyrebeskyttelsen. Och dyrebeskyttelsen fortsätter ett fosterhem. Eller fixar ett fosterhem till den här kaninen. Och det här jag kommer in i bilden. För det är nämligen hemma hos mig, det här fosterhemmet till den här kaninen. Och då var det som tillfälligtvis att akkurat i det ögonblicket som bilen bromsade in så begynte det att snöa. Det snödde den dagen. Det är ett par, det är ganska precis 2 veckor sedan då. Det snödde. Det har inte snödde ett bra. Så kaninen är vit och väldigt mjuk, har väldigt lång päls, är väldigt sliten, väldigt tunn, har många flokar i pälsen. Så är det på tid att jag ser vad det här rör sig om. Vi kallt henne snö. En gång när jag var 15 så körde jag av vägen med en moped. Jag körde rätt in i en vägg av snö. Mopeden konkade fullständigt och gick inte att bruka nu. Men jag låg där en stund i snön. Och det var betryggande med snö. Jag har blivit spott en gång. Och
det blev sagt att jag kunde vara säker på två ting. Jag kommer inte till att sulta till döden. Och jag kommer inte att frysa i det. Men ett par uker efter att jag hade kraschat min moped som 15-åring. Så var det en fyr jag kände som blev, han blev skänket full på en fest. Och han var på väg hem. Så la han sig. Insnabb. Och det skitade att han låg kvar insnabb dagen efter. Och det var tillfälligtvis också i november. Jag firar vanligtvis inte min börsdag för det den är på en måte cursed. Visst jag har begynner sluta det med att vi alla här inne grinar och det som är kärlighet i det här rummet att även vi lyckas ödelägga det mer än nödvändigt. Men jag plöjar i kol och fejlar dem. Kärsten min var gift för vi träffade henne. Och hennes man dödade natten till min börsdag. Och det var i november på en söndag. Och det började ta snö. Men jag går off topic. Vi kallade henne snö. Jag blev väldigt fäst med snö. Snö var inte som vilken kanin som helst. Snö var mer som en katt. Det är klart, alltså kaniner är ju flockdyr. Och de har en väldigt komplicerad psykologi. Men en katt på den andra sidan vet ju för fan inte vad en flock är. Men i vart fall så blev snö ganska sån, du vet, rund och gå ett vart. Spiste sig upp, fixade sig, blev borstat, fick ställt sig. Och så sker det ju, alltså det som sker det är ju att på relativt kort tid. Så ser du fosterhjem, smosterhjem. Det här är min kanin. Jag älskar den här kaninen. Jag kommer att göra allt för den här kaninen. Det är min kanin. Så vi hade på en måte bestämt oss för att behålla snö. Men då sker det alltså, när det slett inte få kaniner som bara blir dumpa på parkeringsplatser överallt. Och det, dyrbeskyttelsen har väl kanske ett fall per tusen där den ordentliga ägaren hör av sig. Men det gör de alltså några. Så för ett par tre dagar sedan så mälte det då att alltså kaninen heter faktiskt inte snö. Och de vill ha henne tillbaka. Mamman hennes väntar på henne. Och det här är ju väldigt kivt. Kärsten min är väldigt glad i snö. Sönnen min är väldigt glad i snö. Och själv är jag helt blind förälskad av snö. Så kallt snöblind. Så det är då det sker. Det är då, och det skedde igår morgon tidigt.
så kommer det folk och hämtar sig. Och nu är det ju känt av någon i Romme att det har ju faktiskt varit ganska hårt som det är. Allerede. Så det här slutar med att tappert lurar in kaninen i resebure och dyrbeskyttelsen tar snö och reser av gården. Jag är 51 år. Jag är en otrolig hard, vrang gammal man. Jag står och grinar för att jag har tagit min kanin. Jag står på trappen. Och jag gråter hårt och öppet och skriker. Min kanin. Och vi kallt henne snö. Som lärde mig läsa och skriva är död.